ett Karl den femtonde år gick telegraferingen per semafor. Men sedan när Oscar blev kung som ni vet, då fick telegrafen elektricitet. Då blev Anton Hansson så innerligt glad. Som telegrafist i staten, han satte sig vid apparaten och knackade ner i tre fjärdedels takt ett vackert telegram till en avlägsen trakt. Här sänder jag gnistor som tyras till ord och ilas som blixtar iväg runt vår jord. Ikväll är det bal i mitt ensliga hus på klippan i havet vid vågornas brus. Och fyrmästaren spelar fiol i min sal och skeppsbrutna sitter stumma och matas utav min gumma. Men lotsarna som drog dem ur deras kval, de svävar nu i valsen, ikväll är det bal. Jag räknar i orden så noga ikväll, elektriciteten den gör mig så säll. Jag har ju predikat om detta du vet, och slutligen fick vi elektricitet. Så snabbt som min tanke når dig mina ord, du var ju min första flamma och nära på mig detsamma. Jag sagt det så hinner det runt kring vår jord, var hälsar bortom havet från vännen i nord. Ser jag i fönstret hur månen går ner, men då lyser solen på himlen hos er. Hos mig är det natt, men hos dig är det sol. Fyrmästaren förvillar mig med sin fiol, och lotsarna dansar med flickorna här. Min toddy står helt i glaset, en hälsning ifrån kalaset. Nu kommer min gumma Charlotta du vet, men din är jag ändå Per, elektricitet.